Startpilen har satt sig i rörelse. Det är klart för start. Lopp 4, V44, triolopp, taxi, kurierslopp, storbanematchen, amatörlopp, Åby, Jägersro och Solvalla. Struken 8, Sambrotta Newport. 100 meter kvar till start. Bilen har släppt fältet. De är iväg i V4-avslutningen. Snabb ut mitt i banan. 5 Senior Gell. Invändigt finns 4 Annie Cash. 4 Annie Cash alltjämt i ledningen med 5 Senior Gell på utsidan. Som tredje följer nummer 7 Nicole LH. Som fjärde häst finns spelfavoriten 10 Mr. Incato. Har bakom sig i andra spår nummer 6 Mikiano Lung. Ur den första kurvan med nummer 4 Annie Cash i ledningen. Följde rygget av 7 Nicole LH, sedan i andra spår nummer 5 Senior Gelg. Andra utvändigt för 10 Mr. Incato, halvvarvet på 12,6. Fram som tredje på innerspår kommer nummer 6 Mikiano Lung. Tittar vi längre ner i fältet så har vi tredje utvändigt för 1 Layaway. Fjärde invändigt nummer 9 Mamiano. Sedan lucka till de två som avslutar sist i andra spår. Nummer 2 Njuvaren, sist invändigt 3 Titel i Ture. Där har ni fältet när vi har dem 1200 meter ifrån mål med nummer 4 Annie Cash i ledningen upp till 1000 meters passeringen. Kommer det här till varvet på kilometertiden 15,7. Då går de strax ut på slutrundan i V4-avslutningen. 4 Annie Cash leder. På utsidan 5 Senior Gelg. Rygg på ledare nummer 7 Nicole LH. Andra utvändigt 10 Mr. Incato. Tredje invändigt 6 Mikiano Lung. Vi har sedan som tredje häst i andra spår nummer 1 Layaway. Sist i andra spår finns nummer 2 Njuvaren. Ledande 4 Annie Cash ut på den sista bortre, har 700 meter kvar. Har längden till nummer 7 Nicole LH i rygg och på utsidan nummer 5 Senior Gelg. 1500 meter på 16,5. Inga attacker ifrån kön när vi strax har dem in i slutsvängen med nummer 4 Annie Cash i täten. Följde rygget av 7 Nicole LH. Först i andra spår nummer 5 Senior Gelg. Nu har vi dem i slutkurvan 400 meter ifrån mål. Då kommer 10 Mr. Incato via tredje spår ifrån andra utvändigt. Men i ledningen med 300 meter kvar när klockan ringer har vi nummer 4 Annie Cash. Fortsatt i tredje spår nummer 10 Mr. Incato. Annie Cash leder, här kommer 10 Mr. Incato i tredje spår. Grepp just nu i andra spår för 5 Senior Gelg. 10 Mr. Incato försöker. De kommer också längre ut i banan. Allra längst ut nummer 9 Mamiano. De är på linje in mot linjen. Invändigt nummer 6 Mikiano Lung som hinner dit. Det här var ju Taxi Kurirs lopp och de har ju även haft en publiktävling Taxi Kurir. Vinnare Linda Björk från Hisings Kärra. Linda Björk kan gå till taxibilen, Taxi Kurirs bil som står här på publikplats. Och det här var ju en storbanematch mellan amatörkuskar från Åby, Jägersro och Solvalla. Och segern gick till Jägersro genom Roger Allerkrantz som kom längst in på open stretch på upploppet och vann med Mikiano Lung som tränas av Kerstin Hell. Att det var Jägersro som tog hem storbanematchen, det kan man nästan höra när du börjar prata. Tycker du det? Det är nu du ska prata norrländska eller någonting. Nej, jag pratar lite norrskånska. Är du förvånad att du står här nu i vinnarcirkeln? Ja, lite. Jag såg inte riktigt vad mållinjen var, men det gick vägen. Du kom längst in på open stretch. Beskriv hur du hittade vägen dit. Ja, det var ledigt så det var bara att köra ner. Hur var det då att spurta längst in där? Ja, det kändes skönt. Jätteskönt. Vad visste du om hästen innan då som tränas på Romme i Borlänge? Jag var ute och värmde den och den kändes mjuk och fin och han sa det att den är stark till slut. Så jag var på väg ut i sista svängen i tredje spår men jag trodde inte jag skulle hinna så jag tänkte jag chansar invändigt istället.
Du, hur rutinerade du då? Jag vet inte, jag har hållit på med travet i 45 år. Vunnit ett par hundra löp och ja, jag sysslar mest med unghästar så nu, så jag kör inte så mycket utan det är min dotter som kör. Och hon är jävligt bra. Och du har lärt henne allt hon kan då? Ja, det är därför jag har tappat det nu. Vem tror du vinner Åby stora pris då? Ja, hjärtat håller ju för Brioni, men jag tror att fransmannen är lite för vass. Vi får se. Här var du vassast i alla fall. Grattis. Ja, det var meningen. Tack så mycket. Roger Allerkrans och Michiano Lugn är det som vinner dagens fjärde lopp. Och publiken håller ute här nu, för alldeles strax så ska vi få invigning av Åby stora pris med Beridna högvakten på besök.